Tjenare boys och välkomna tillbaka till Sveriges Road to Glory. Vi är tillbaka med en ny episod och vi är tillbaka med två stycken nya uppdateringar eller uppgraderingar, vad ni nu vill säga. Och de som fick mest likes var Landeskog eller Klingberg. Och som ni ser på skärmen så har vi köpt in Landeskog. Han har fått hoppa in i första linan. Vi har flyttat ner Anton Ehrman till andra linan. Elias Andersson fick hoppa in i tredje. Och så flyttade vi ner Melke Karlsson till fjärde linan och petade Pontus Westerholm. Så Landeskog är första uppgraderingen och sen har vi John Klingberg. Så vi kunde köpa båda på grund av att båda spelarna som vi la upp såldes för 2500 coins. Vi fick 5000 coins av Fredrik Andersson och Jason Zucker tror jag det var. Vilket är riktigt nice. Så att två nya uppgraderingar och snart är det här laget fullt med guldspelare. Och ni kanske undrar varför jag inte lirar med Ekman Larsson och Klingberg i samma. Och det är för att båda de är offensiva backar. Jag vill inte ha två offensiva backar utan jag måste jämna upp. Om jag har en offensiv back måste jag jämna upp med en defensiv back. Så det är därför Fredrik Claesson får spela andra linan med Klingberg och Ekman Larsson i tredje med Adam Larsson. Så att det är två stycken Larsson där vilket är riktigt nice. Men yes, som sagt, det är tre silverspelare kvar som vi ska byta ut. Och sen har vi nog fullt om man räknar bort Rauti i målet som vi har i Team of the Week. Så att skulle ni kunna smasha en like på videon, det hade varit riktigt nice som vanligt. Och glöm inte att prenumerera, tryck på ringklockan och fortsätt kommentera spelare som vi ska uppgradera med boys. Så hoppar vi in och lirar två matcher som vanligt och förhoppningsvis kan vi göra tre poäng med Pettersson eller Dahlin. Så kan vi öppna lite packs den här videon också boys. Nu kör vi. All right boys, då kör vi då första matchen och det är hemmaplan. Alltid skönt att spela på hemmaplan. Så får vi se om Landeskog och John Klingberg kan prestera i det här svenska laget. Och som sagt, vi kommer fortsätta med tre stjärnorna. Fick ingen kommentar om att ni inte höll med mig när jag tog ut de stjärnorna. Åh herregud. Så jag antar att jag gjorde det bra att ta ut dem i alla fall. Men Sebastian, åh, gör mål direkt efter 29 sekunder. Kan inte klandra Lundqvist för det där, för jag tror den tog på backen faktiskt. Jag tror han sköt på backens klubba så den styrdes in. Så att ja, det var en riktigt dålig start för Dahlin alltså. Men vad ska man göra? Han har tur med sig där och det är 1-0 alltså. Det här blir jobbigt. Laine, inte AH till Teravainen. Åh, det där är snyggt. Och Lundqvist, han slänger sig över pucken. Det var ett snyggt mål. Det var ett snyggt mål. Och vi ligger under med 2-0 alltså. Det här blir jobbigt. Han har många finnar alltså. Han har, vad var det? Åh, gjorde mål assisterad utav Teravainen och Patrik Laine. Och det är 2-0 alltså. Dålig start alltså. Dålig start. Jag tror Lunkan slängde sig rättare sagt över pucken där. Och Sebastian A, alltså två mål direkt. Det här blir tufft. Hedman över till Forsberg. Forsberg bortre. Carey Price är det som räddar Forsberg ändå. Hitta Hedman! Och där har vi reduceringen boys. Anton Hedman. Det är anledningen till att jag inte har plockat bort honom än. Han fortsätter att producera. Och assisten utav Filip Forsberg. Mycket, mycket skönt boys. Så nu jobbar vi tillbaka in i den här matchen. Alltså, som sagt, vi fick en riktigt dålig start. Men vi ger oss inte. Vi ger oss inte. Elias. Hittar den. Åh, hur kom han fri? Kom igen Klingberg. Ja, det är bra Lunkan. Ja, Lundqvist har ju inte haft hetaste matchen den här. Nej, jag har inga ord alltså. Vad gör han för något? Han blev matchen, eller han blev episodens första stjärna förra episoden. Och nu har han tappat det helt alltså. Han är för nervös alltså. Vad gör Lundqvist? En lös isare från Taves. Han tar den. Med, jag vet inte, med plocken eller vad han gjorde. Men så bara släppa han förbi den. Nej, det där. Nu får du steppa upp Lunkan. Kör Forsberg, kör. De är det Hedman. Släpper den till Dahlin som sätter dit en bojaka. Rasmus Dahlin, let's go. Assisterad av Anton Hedman och Filip Forsberg. Två poäng var det där av de spelarna. Underbart är Dahlin. Mycket, mycket fint avslut. Kom igen nu, vi får göra... Nu håller vi där. Släpp inte in något mål nu. Alltså. Nu får vi ta och vända där. Alltså. Brännström håller i. Spelar Dahlin. Dahlin trampar. Dahlin. Dahlin! Sätter dit den andra målet i matchen för Rasmus Dahlin. Assisterad av Erik Brännström och Gabriel Landeskog. Så första poänget för Landeskog där.
Och andra målet för Dahlin, alltså han har verkligen steppat upp, Rasmus Dahlin. Och nu står det 3-3 boys, nu kör vi på här. Nu får vi täppa till i försvaret. Och så gör vi fler mål framåt, kom igen. Hittar över till, åh Nyland, vilken räddning Carey Price gör. Vilken räddning av Carey Price, kom igen Nylander, kämpa. Nylander, hitta över till Anderskog som sätter dit den. Så ja boys. Gabriel Anderskog assisterad av William Nylander. Och där har vi vänt matchen boys. Målrik match måste jag säga, målrik match. Men det är gött det, är Gabriel Anderskog. Mycket, mycket skönt. Och fint avslut och fin passning av Nylander, mycket bra. Klingberg, hittar över till Landeskog. De två nyförvärvade spelarna hittar varandra. Klingberg till Landeskog och där får även Elias Pettersson sitt första poäng i den här episoden. Mycket fint. Och vad är det, Landeskogs tredje poäng tror jag? Två mål, ett ass tror jag av Gabriel Landeskog. Mycket, mycket bra. Och det är även ett till powerplay mål också. Så vi är tre av tre va, tror jag. Det är underbart. Åh, så kommer Lunkan, nu får du ta och vakna. Patrik Laine sätter dit den. Alltså, det är hans första lina, alltså. Det är hans första lina som är riktigt vass. Men Lunkan, det tror jag satte för mycket press på honom när jag satte honom som episodens första stjärna, alltså. För att han har inte varit bra den här matchen. Oh my god, det här går ju inte bra alltså. 5-5, vad är det som händer? Jag slarvar alltså, jag slarvar. Vi hade pucken med Pettersson och så tappade jag den. Vi släpper in ett mål i powerplay, det här är ju inte okej. Hittar den till Pettersson, Pettersson. Pettersson, det där är så snyggt med Price. Är med på det där avslutet. Kom igen nu Landeskog. Bra, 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 bra. Ja men vinn pucken då, herregud hur har han kvar pucken? Och så får han den igen med buff. Bra tackling då, Brännström trycker till. Kom igen nu Lande. Landeskog. Hittar vi till Brännström. Brännström! Så ja, Erik Brännström. Let's go! Så viktigt. Så viktigt. Assisterad utav Gabriel Landeskog. Det där är viktigt alltså. Åh vad skönt, Erik Brännström. Och vilken tackling han gjorde mot Big Buff. Alltså den får man inte ta ifrån honom alltså. Han bara totalt slaktade Buffling. Kom igen nu. Eller Bifugling, jag vet inte om han uttalar sånt. Kom igen nu boys. 51 sekunder kvar, det här måste vi hålla. Kom igen nu, Bäckström. Låses fast, Hedman. Hedman, nej får inte med sig pucken. Kom igen, Line, trycks till. Och så får han med sig pucken, den här killen har ju tur. Kom igen. Klingberg, det är din, först på den Klingberg, snyggt. Klingberg. Klingberg kan ta is, spela upp till Forsberg. Forsberg, åker in i mitten. Forsberg, åker in. Forsberg, Forsberg. Åh, det är mycket folk framför mål, kom igen och jobba hem. Teravainen. Klingberg, Klingberg, Klingberg. Oj, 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 det där. Det där var det dummaste jag kunde gjort. Han tar mål i sen också. Oj, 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 det här blir jobbigt. Kom igen nu, Pettersson. Måste vinna teckningen här, Pettersson. Bäckström åker in, Brännström får pucken. Brännström. Spela Dahlin. Dahlin, trampa, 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 Dahlin. Dahlin. Ja, men Bäckström, vad gör du? Varför täcker du vägen? Brännström är där. Brännström är där och får checka. Kom igen nu boys. Håll mitten. Håll mitten. Han kommer söka passning. Snyggt. Kom igen Brännström. Kom igen. Line. Bra Pettersson. Snyggt Pettersson. Mycket bra. Och vi kommer vinna matchen boys med 6-5. Mycket, mycket bra. Det blev inga 3 poäng dock för varken Dahlin eller Pettersson. Dahlin hade ju 2 mål men lyckas inte få ett tredje. Men mycket, mycket bra spelat. Och vi vinner matchen med 6-5. Vi hade en väldigt, väldigt tuff start där i början alltså. Men vi vinner matchen i alla fall. Otroligt skönt. Som ni ser, 24-9 i skott. Dahlin blir tredje stjärna med 2 mål. Landeskog med 4 poäng. Jag måste kolla. Jag måste kolla hur det ser ut. Landeskog med minus 4 också. Men Landeskog 4 poäng, Hedman 2 poäng, Forsberg 2 poäng, Brännström 2 poäng, viktigaste målet där. Dahlin med 2 poäng, Klingberg med 1, Pettersson med 1. Men ja, Lunkan 44,5 i räddningsprocent. Där tappar du väldigt mycket från förra episoden alltså. Men vi vinner först i alla fall. Vi hoppar in i andra matchen och ser om vi kan vinna den också boys. Kom igen nu. All right boys, match nummer 2, det är tyvärr på bortaplan. Och vi möter ett finskt lag.
eller en finne. Jag vet inte om han har ett finskt lag, men vi möter en finne i alla fall. Och som sagt, förra matchen väldigt dåligt försvarsspel, så att vi måste tänka på det på den här matchen och täppa igen helt enkelt. Kom igen. Nylander direkt. Hittar upp till Dahlin. Ner till Nylander. Upp till Dahlin igen. Dahlin. Landeskog kan ta is. Han är het. Landeskog är het, men skjuter över. Kör vi Hedman. Snyggt. Trampa upp Hedman. Hittar över till Larsson. Oj, oj, oj. Vilket skott av Adam Larsson i boxplay. Anton Hedman och Mika Zibanejad assisterar där. Men alltså Anton Hedmans tar pucken från teckningen, trampar upp, lägger den bakåt och kommer Adam Larsson med en riktig kanon. Ribba in alltså. Vilket skott, vilket mål alltså, wow. Arvidsson då, där Elias Andersson. Snyggt är det. Let's go. Assisterar utav Viktor Arvidsson som sagt. Och det är ett fint avslut av Elias Andersson i mål. Och det är 2-0 boys, let's go. Pettersson jagar, här kommer Nylander till Landeskog som sätter dit den. Underbart är det. Assisterar utav William Nylander bara, tror jag. Men vem bryr sig, vi gör mål i alla fall. Det är det viktigaste. Och Landeskog är en av favoriterna till att bli episodens stjärna, måste jag säga. Alltså vilken episod han har gjort, Landeskog. Nylander då. Nylander såsar den till Landeskog, till Pettersson. Åh vilken räddning. Nu då, Nylander, och där har vi den boys, let's go. William Nylander sätter dit den. Det är otroligt fint spelat. Och Elias Pettersson får ett poäng. Man ragequittar. Han ragequittar och det blir inga packs. Kan folk sluta ragequitta, snälla. Vi kommer ju aldrig få 3 poäng om de ska hålla på och ragequitta så här. Åh, det är så irriterande. Det är så irriterande. All right, vi kommer ha 2 uppgraderingar i alla fall boys. Och jag kommer göra som vanligt att jag kommer att räkna ihop poängen. Eller räkna ihop, vad heter det, cashen menar jag. Och sen ta ut episodens 3 stjärnor. Men alltså att de ragequittar, det är så tråkigt. Men vi ses snart boys. Nej, det är tråkigt det. Men riktigt bra spelat, 2 vinster igen alltså. Otroligt skönt. All right boys, jag är tillbaka och har räknat ihop hur mycket coins vi har. Vi har ungefär 8692. Eller ja, ungefär, det är exakt det vi har. Så att 8692 coins. Och vi har alltså 2 uppgraderingar att göra. Så det är bara att kommentera som ni alltid brukar göra boys. Och sen episodens 3 stjärnor. Och jag kan börja med att ta ut 3D-stjärnan som kommer bli Erik Brännström. Han spelade riktigt bra försvarsspel, väldigt stabil. Visade att han kunde kötta till när det väl gällde. Och liksom, ja, ni såg själva, tryckte till Big Buff. Och gjorde även det avgörande målet i första matchen där vi vann med 6-5. Så Erik Brännström får bli 3D-stjärnan i episoden. Andra stjärnan får gå till Anton Hedman, som imponerar. Han är silverspelare. Han möter folk som McDavid, NHL-backar och allt möjligt. Men han visar att han ska vara kvar. Och ja, presterar riktigt bra. Så att Anton Hedman får bli andra stjärnan i den här episoden. Och första stjärnan, jag vet redan att ni vet vem det är. Det kommer ju såklart vara Gabriel Landeskog, nyförvärvet. Han gör alltså 6 poäng tror jag. Om jag inte missförstår mig. 6 poäng den här episoden. Jag tror han gjorde 2 mål, 2 ass första matchen. 1 mål, 1 ass andra matchen. Så det är klart han är första stjärnan i den här episoden. Alltså nyförvärv, kommer in i ett nytt lag, spelar 2 matcher, bang, 6 poäng. Vad mer kan man begöra för att bli första stjärnan? Så att 3D-stjärnan Brännström, andra stjärnan Anton Eman och första stjärnan Gabriel Landeskog. Och nu är det upp till er att kommentera 2 nya uppgraderingar. Och så får ni prenumerera, tryck på ringklockan och likea den här videon om ni har gillat den. Så ses vi i nästa video boys. Ha det bäst.